Tidigt i höstas avslöjade vi tillsammans med Aftonbladet att journalisten på TV4s Kalla fakta, Trond Sefasson, hade tagit betalt för att göra inslag i programmet. Familjen Rekshepi hade betalat honom över 400 000 kronor och pengarna överlämnades kontant till Sefasson i plastpåsar. Ändå fick familjen ingen hjälp. Han är en av Sveriges mest ansedda och prisbelönta tv-journalister som hjälpt de svaga mot orättvisor och övergrepp. Nu är det journalisten Trond Sefasson, Kalla fakta-medarbetaren, vinnaren av Stora journalistpriset. Samtidigt har han krävt offren på stora pengar. Den kvällen jag skickade honom med 100 000, då han skulle träffa Trond här på centralstationen. Jag har aldrig tagit betalt för några Kalla fakta-inslag. Aldrig. Kommer aldrig att göra. Det ska vara 175 000 kronor. Nu har jag betalat. Ja, nu har du gjort inledning. Ja. Och hotat dem med kriminella torpeder. Jag skulle se till så att det blev tyst. Ja, jag har inga problem. Du har inga problem med det? Nej. Ja, vad bra. Nej, men Johan säger att alltså, allt är bara okej med dig. Så då händer det imorgon liksom. Ja, ja. Det enda hopp i vårt liv var Trond. Idag rapporterar Aftonbladet att Sefasson anklagas för att tillsammans med den avstängda nämndemannen Cecilia Bäckroth, de har tillsammans anklagats för att ha smutskastat vittnen i den kommande rättegången mot Sefasson. Polisen har inlett en förundersökning där och det handlar om övergrepp i rättssak. Vi kan nu visa att Sefasson och Bäckroth har varit aktiva också i andra sammanhang på nätet. Enligt kopior av mejl som vi har på redaktionen så har de diskuterat olagligt dataintrång. Sefasson har bett Bäckroth att hitta en datahacker som skulle gå in och manipulera den nazistiska hemsidan Info 14 och den rasistiska hemsidan Radio Islam. Kunde du skicka hackarna på Ahmed Rami och hjälpa tv-juden Frank bort från cyberrymden? Då ska jag lägga ut lite förfrågningar. Okej, tack för all hjälp. Bra att du påminner mig. Jag gick in och gissade. Jag fick napp. Här är konversationen. Hej. Hej. Jag fick din e-post av en på Flashback. Okej. Raider-chatten. Jag fick höra att du var duktig på att hacka. Okej. Vad gäller det? Info 14 och Radio Islam-sidorna. Okej. Länk, gärna. Okej. Vänta lite. Speciellt den sidan om Radio Islam. Den betalar vi gärna för. Jag ska berätta som det är. Hur mycket du vill att betala? Mannen som det står om är en gammal judisk man som är över 80 år och han vill inte dö med att det står sånt om honom på den sidan. Jag tror han är beredd att betala det du begär för att få bort sidan. Din kompis sa att du begärde 5 000 kronor och det får du garanterat kan jag säga. Det är alltså på uppdrag av någon annan som Sefasson har gjort det här, och den person som han syftar på med tv-ljuden är av allt att döma en pensionerad tv-producent som arbetade många år på Sveriges Television. När Bäckroth sen får napp på den här datahacken, så har fått det här nappet, så skickar hon följande svar till Sefasson. Killen som kan hacka Radio Islam vill ha 2500 kronor innan och 2500 kronor efteråt. Vad säger din vän om den dealen? Ja, och det har vi sen. Vi har inte tillgång till Sefassons svar på det mejlet. Vi vet inte om han svarade överhuvudtaget. Bäckroth förnekar idag till vår redaktion att hon skrivit de här mejlen och hävdar att många utger sig för att använda hennes namn på nätet. Mejladressen som hon använder, eller som den som har skickat mejlen använder, är då kopplad till hennes eget domännamn. Så utredningen fortsätter, vi får se hur det är med den saken. Sefasson själv vill enligt advokat Gunnar Falk inte uttala sig. Inom några veckor kommer troligen ett åtal mot Sefasson för grovt mutbrott och bokföringsbrott. Om en liten